Många har säkerligen hört låten och känner igen melodin. Låtklassikern, Auld Lang Syne, som brukar spelas kring nyår har fått en ny svensk text. Anna Ternheims varma röst är det vi har hört när klassikern fått en ny titel, minns det som igår. I Så mycket bättre, berättar Olle Jönsson kort efter att han blivit tolkad att det är dags för just denna låt. Det är då Anna berättar mer om känslosamma låten. Det är ju en gammal folkvisa och jag blev ombedd att göra en version för Cancerfonden för några år sedan. Anna berättar vidare att hon sjöng in den som om hon sjöng den till någon hon kände som just är döende. Att det kanske finns en viss osäkerhet kring om personen kommer finnas kvar eller inte. Och för att sätta sin egen prägel, vill också Olle Jönsson gå i samma spår, med sin varma röst, så tolkar han denna otroliga låt som ingen annan kan. Ingen text har ändrats, utan låten har fått vara som den är, stark och nära. Och på det sätt som Olle gör den hade nog ingen annan kunnat göra. Det är svårt att inte fälla en tår när hans otroligt varma stämma tar ton till den magiska låten. Thank you.